Tjena guys, nu är jag på kompassen och jobbar lite. Jag pressar sån här ljus. Den här pressar jag. Jag har plastförklare och handskar. Kör vi. Bara lite snabbt. Det här gör jag då. Ja, jag får viska lite för tyst för att jag jobbar. Jag mosar sån här grejer. Jag gör en liten snabb video innan någon kommer tillbaks. Så är det. Jag mosar typ kanske 6 sådana här videor. Så mosar man så. Så blir de platta och så lägger man ner dem här som ni ser på sidan. Och sen den. Gör vi. Så. Och så tar vi upp några mer. Och så fortsätter vi. Så är det guys. Jag tror ni får se mig. Ja. Ja. Ja med det. Då får jag tacka för er som har tittat på denna video. Så ser ut i det här rummet. Ja men då får jag tacka för er som tittar på denna video. Så jag gillar, kommentera, prenumerera, sprinkla en del. Nu måste jag fortsätta jobba. Så ses vi. Hejdå.